Nej, kommer du ihåg det? Fan vad glad jag blev. Ja, det här slänger vi fan inte i. Att ta spara nu. Ja. Tänk om farsan skulle se oss då elda så här. Han skulle bli tokig. Aldrig att man fick ta ett enda jävla veträ ur den där förbannade veden. Och så var fullt ända upp till tak. Kommer du ihåg vad man brukar säga? Det kan vara bra om det blir riktigt kallt någon gång. Fan vad snåla var.